Det är så ironiskt för jag hatar varje gång jag tittar på fotboll. Tråkigaste sporten. Coach, du bryter din karaktär, coach. Ja, okej, jag får gå in i karaktär. Fotboll! Fotboll, yeah! Okej, grabbar, men nu får ni inte hata varandra för nu måste vi samarbeta så vi kan överleva. Inga bitterheter får komma med. Ta min hand, Max. Fan, jag hatar allt. Jag ska skära av dina händer. Det var nu mitt fel. För min vantplan. Ska vi lipsynka, eller? Ja. Sorry, guys. Guess it wasn't such a good hot... Hey, vi borde... I'll go to carnival. Ja. Men jag har börjat hallucinera och jag ser stora män. Var ser du dem någonstans? Lite här och där. You can call me... Vad där? Fuck you! Nej, fan, mina fantasier kom till liv. Du, sluta vara så nära, coach. Det är inte smart. Det är inte fotboll. Tjocklådan, fotboll! Du har folk bakom dig, coach. Ja, ni måste rädda mig. Jag gör vad fan jag vill. Lägg dig ner i badkar så kommer jag så fort jag har tillräckligt med blod för att det här ska kunna bli... Ett blodbad. Åh, jag ser att ni... Nej, men inte allihopa, kom igen, coach, kom igen, yeah! Jag sätter upp skylten så att ingen kommer att bråka med oss. Det var synd att han kommer att störa oss, för jag har en sån här fint moment tillsammans. Nu kör vi. Nej, det går nog inte. Nej! Det går nog inte vara någon zombie-epidemin över. Jag tror jag har fastnat lite. Ska jag hjälpa dig? Jävlar. Det finns en D-fib här, ska vi döda Kasper? Hjälp mig! Är det Smoker? Fan, den vägen. Fan, du var den starkaste. Ja, där är du. Hörrni, jag hör en häska. Mm. Oh, jävlar! Vad det? Jag har min mugg. Om ni går för nära. Nej, vad? Fotboll! Football season! Oh, my God. Så går de med en bitch! Ja. Och så stänger du inte efter dig, fuck! Jävlar! Jag tyckte Kasper var duktigast. Det var han nästan. Fan vad nästan duktigast du var. Coach! Jag är lite rädd, coach. Kan du hålla min hand? Nej. Släpp den inte vad du gör, coach. Nej, inte svärdet, coach. Coach, inte svärdet. Dansa för mig, coach. Det behöver inte, coach. Bara släng på panbrag. Oh shit, det där kommer jag explodera. Han lägger en granatkastare, det är inte grejt att ha. Friendly damage incoming, säger jag bara. Tack för varningen. Vad jag ska skjuta på. Hörrni, det finns en köksgitarr här inne. Hejsan. Fånga, Kasper. Kasper, är du redo att fånga? Oh shit! Got it. Boomarna bara... Okej. Wow! Jag sitter ner och... Den hade kunnat träffa mig i ansiktet, Kasper. Jag ser henne, ska jag skjuta på klicka. Nej, vänta, jag vill gärna gå fram och slänga en sån incinerator på henne. Eller gastank, eller whatever, för sin tank. Ah, nej, jag kommer dö! Ligg inte där. Nej, jag accepterar inte upp mig först och borta. Okay, det är ingen fara. Det svider. Det ska kallas timing. Det svider. Vet du vad som svider, Carl? Att förlora en vän. Det gör det. Det där menar jag. Jag ska hitta häxor. Alltså den där boom var ganska snygg. Alltså den lurer i mig att skjuta på den här tanken. Men jag skjuter sög här inne kanske om du vill ha det. Oh yeah. Och så är det en comedian. Jag är så jävla rolig. Jag är så jävla rolig. All right, okej. Okay, och för er som inte förstod vad han sa. Han sa, Ellis, du får dra inte åka den här riden. Och jag sa, Nick, du är en lustig kurre. Det sa han. Jag typ vem behöver gå på toa? Jag behöver...
Men gå och ta en drill då. Men ingen går och kollar på mig när jag är på toa. Nej, det är kvinnorna, säger Axel. Ingen... Men kass! Det gjorde du. Åh, detta var tjejerna, så fan vad pinsamt. Åh, oh, backa, backa, backa. Låt dem ta den där. Låt dem äta upp explosiv. Hoho! Oh, ja. Jag vet inte, är det någon som fångar mig nu när jag hoppar? Jag tar det! Är du elcoach? Glöm inte peta det där svärdet rakt upp. Han räddar dagen med magi. Ja, ett jobb. Jag ska ta det. Trots fall du åkte ner. Jag får inte veta vilken karaktär jag vill vara. Jag blir kickad från spelet och jag blir bara mistreated hela vägen. Så men du tog med skada på tanken. Ja, men det är ju så snällt att göra det till mig. Jag bjuder på det. Vad är det du gör? Är du en mimare? Vad sa jag för tack? Jag menar, Axel, jag menar. Varför? Du är en sån där lockpicker. Ja. Du är en lockpicker. Du sitter fast i en låda. Du sitter fast i en lockpicklåda. Du håller på att locka dig picker ur en låda. Du är en låda. Du är en låda. Jävlar. Det där vill jag alltid göra. Ja, jag vill inte vara. Jag vill inte. Men Kasper, den var min. Jag vill inte vara. Jag vill inte vara. Nej, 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 nej. Lurt, Max. Jag hoppas att du räddar mig, Max. Jag kan inte säga den. Nej. Jag tror inte var hurligt jag hittade mitt tid. Det finns en anledning att smätta rimma på hjärta. Fan, jag håller här med någonting att göra. För att kärlek gör ont. I humpan. Fan, alltså det är det som värsta fansen. Alltså de bara, rör på mig, rör på mig. Kalle, jag ska ta hand om de här fansen. Ge dem en high five, coach. Åh, nej. Bra high five. Åh, nej. Det här kommer lösa sig, grabbar. No. Ah, Kalle, du... Coach, bakom din coach! Åh, jävlar! Ah, kom igen. Jag var klar. What the fuck? Något nytt där, Max. Sluta leka med Kaspers kropp! Ingen, vi har så jävla... Jävlar, jag har mycket pengar. Jag vill stå på mina ben, grabbar. Jag kan inte plocka upp dig från en lagare ur varenda gång. Åh, vi har 600 pigg var. Åh, vi har 600 pigg var! Max! Vi kommer komma! Jag kan inte rädda er! Alltså, grabbar, jag dör. Rädda honom! Allting är bra. Max, vad gör du? Jag tänker bara skjuta ut i luften lite nu, för jag dör. Jag bara står still och sen så försvinner det. What the fuck? Fan, vi borde kalla coach för Hedvig. Det mest liksom det mest opassande namnet någonsin. Oh. Hörrni, det är smygare här borta! Vad jävla jävla! Åh nej, du dödade dem! Grabbar mig en Naruto. Jag fick gå till Axel, han verkar veta vad fan som händer. Ja, han verkar väldigt kul i sin radiobil. Tut, tut. Axel, jag kommer köra på dig! Jag kommer köra på dig! Jag ber till Gud om att jag aldrig hamnar i en krasch. Och så finns det såna som du, Carl. Ja. Det är som vill köra på honom. Tut, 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 tut! Na, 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 na. Tacka! Pappa! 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 Och titta, en liten hare! Nej, vad gör du? Kom igen, coach, låt oss kasta lite bollar till mig, coach. Jag är vapen. Åh, shit! Axel, tur, ni har vår shotgun eller? No shit, Jockey här inne, Jockey. Ja, kommer. Nu, rädda Axel. Ja, men alltså, ni kan inte bara lämna mig. Ja, det är synd om Axel. Don't worry, coach got us. Så mycket för coach got us. Jag bara...
Tog du mitt shotgun? Vem du undrar ju. No, Axel! Nej. Kan du hjälpa till? You guys! Tjena! Fan, man kommer också. Åh helvete. Get up! Stand up! The chopper powder can't miss. Let's go to Mississippi. Let's go to Mississippi. Yeah! Varför specifikt Mississippi? Nej, alltså jag bara kände bara. Charger. App. Alltså kan ni hjälpa min västvän? Hörni, jag är ett med stolen. Bestvillamon. Jag släpper han ner på marken och inte, jag vill bara säga okay. Jag är nu stolmannen. Hoppa eller? Ja, vilken tur att du gjorde det. Annars har jag väl bränt mig med små tårna. Nu ska du sjunga, Kasper. Ska jag? Sweet. Ställ dig vid mikrofonen och sjung för oss. Okay. Oh, say can you see by the sparks of... Vänta, Kasper, vi behöver ljus ju. Ja, just det. Det är lugnt. Vi behöver action, gammal. Ta lugnt, jag läser in replikerna. Oh, yeah. That's not how oh, say can you see... Det var för långsamt. Ja, vi dansar lite. Åh, do the boogie, do the boogie, boogie, do the boogie. Stig av för scenen. Jag testar bara. Boo! Tja, Axel. Det är jag som är din räddare. Nej, jag skojar bara. Nej, okej. Det är jag som är din räddare. Nej, jag skojar bara. Det kommer en jockey, Axel. Nej, nu kommer jag rädda dig. Nu är det officiellt. Du syns på andra sidan, babe. Alltså, kan ni göra bättre ifrån er? Oh shit, om han kastar den på mig, det är illa till. Ja, vi kan tro att han siktar som en höna. Helvig! Han heter åt Coach. I'm Coco for Coach. Åh nej, de är inte där. Mitt jobb på jorden är inte klart än. Inte idag. Det blir syns inte idag, okej. Okay. Looking for some kids to frisk me. Ja, ni gör väl. Döda talar inte! In memory of Kalle Döden. Kalle Döden mötte. Oh yeah, jag var ursäkt. Så är det lite. 25 minuter, klarar vi behöver inte starta om någon gång, Harry. Nej.